Jag hälsar er hjärtligt välkomna till det här seminariet om vad ska gränsen gå mellan offentlig och privat välfärd. Jag heter Lars Taxén och jag är aktiv inom nätverket för gemensam välfärd som ordnar det här seminariet tillsammans med Katalys och ABF. Och de som ska vara med här kväll, det är Per Molander som sitter här, författare och tidigare generaldirektör, Ann-Marie Pålsson, som är docent i nationalekonomi, Björn Elbrandt, journalist och författare, och Daniel Suhonen här som ska moderera den här kvällen. Kort om nätverket för gemensam välfärd då. Det drivs av organisationer och enskilda under de här parollerna: nej till vinst i välfärden, stoppa nedskärningarna, försvara och utveckla den gemensamma välfärden. Och vi ordnar seminarier typ det här, vi har skrivit debattartiklar och så vidare. Och vi har också en lista där man kan anmäla sig till om man vill veta mer om gemensam välfärd. Vi kommer att skicka runt ett papper här. Ni kan skriva upp er på om ni vill veta mer om det här. Ja, varför ordnar vi det här seminariet nu då? Jo, om man tänker på offentlig gemensam välfärd så i principen är det ingen vinstdrift, behoven avgör. Och Olof Palme sa en gång i tiden att den offentliga sektorn, utbildning, post och teleservice, omsorg om barn och sjukvård på lika villkor för alla, i själva verket är det mot hur civiliserat ett samhälle. När marknaden kommer in i välfärden så är det en annan princip som gäller. Det är maximal vinst på våra behov av skola, vård och omsorg. Och det som har hänt under de senare decennierna är att marknaden, som ni vet, har tagit sig mer och mer in i den gemensamma sektorn. Och det som är viktigt att komma ihåg här då är att det här handlar om ett totalt systemskift, alltså på möjlighet olika principer. Och vi vill försöka undvika att det handlar i det här läget där den gemensamma välfärden bara blir en slags återsken av det som en gång var. Och det är därför bland som vi ordnar sådana här seminarier. Så med det tänkte jag lämna ordet över till Daniel. Vi har drivit den här frågan och jag tror dessutom att det här är tredje mötet vi och gemensam välfärd ordnar där Ann-Marie Pålsson bland annat medverkar. Så att vi börjar ju lära oss detta. Går det att byta så här och fråga? Det går faktiskt inte. Det går inte? Nej. Helt enkelt, det går inte att bytas av. Vi får göra fler möten och ha så här trevligt. Jag ska inte bli långrandig, utan jag ska sen koncentrera mina krafter på att leda inledningarna eller debatten så att säga. Och istället släppa loss Per Molander för en lite längre inledning om sin rapport. Och sen Ann-Marie Pålsson och sen Björn Elbrandt. Och jag tycker vi ger vår eminenta panel en varm applåd. Och så får det är väldigt roligt att se att förvaltningspolitisk diskussion kan dra så många åhörare. Vi ska syssla med förvaltningspolitik i decennier, inte bortskämda med sånt intresse. Men det här liknar faktiskt en gammal sit-in från 1968. Stor korridor och klättra på väggarna. Det har ju ställts tre frågor i programbladet till den här diskussionen. Först, varför är det viktigt att försvara den offentliga sektorns särart? Den andra, var går gränsen mellan offentligt och privat och hur ska vi definiera den gränsen? Så att säga. Och den tredje frågan då, den besvärliga politiska, är hur kan man återta initiativet och utveckla verksamheten i en annan riktning än den för närvarande är på väg. Som Lars nämnde inledningsvis så kom jag med en rapport. Den är för ett halvår sedan ungefär på expertgruppen för studie offentlig ekonomi, ESO. Och det är så att säga huvudmaterialet till den här. Sen får jag göra lite reklam för en bok som är ganska ny, som heter Condorcets misstag, som kom ut här för några veckor sedan på Svante Weilers förlag. Svante Weiler sitter där längst ner i väggen och har konkat hit ett antal böcker, så de som är intresserade av att skaffa ett exemplar till ett attraktivt pris kan passa på här i kväll, så slipper Svante bära hemma. Den här boken om Condorcet ger ett lite bredare perspektiv. Den handlar alltså inte bara om offentliga sektorns styrning, utan den för in ett
ideologiskt perspektiv och en historisk bakgrundsteckning som jag tror kan vara nyttig att ha när man ska förstå varför vi är här där vi är någonstans. Innan jag då börjar med de här tre frågorna så ska jag väl kort försöka karakterisera vad det är vi pratar om. Alltså de här nya styrmetoderna som har debatterats på tidningarnas debattsidor och ledare under ett antal år här nu, som brukar kallas för New Public Management eller NPM. Vad står det där för egentligen? Men jag försökte då i en ganska snårig litteratur koka ner det där till en hanterlig definition, och det är den som ni ser överst här i kursiv. Det är ett försök att hitta så marknadsnära lösningar som möjligt för den här tjänsteproduktionen som äger rum i den offentliga sektorn. Och det sker på olika nivåer. Man kan se det som en trestegsraket eller en trappa om man så vill, där man, om man nu vill driva det här programmet, börjar med att ifrågasätta det offentliga åtagandet överhuvudtaget. Alltså, vad har staten eller kommunen här att göra överhuvudtaget? Och om svaret på den frågan blir att det finns inga särskilt starka argument, så då blir det liksom rekommendationen. Nu får staten dra sig tillbaka här helt enkelt. Om man nu trots allt kommer fram till att staten eller kommunen bör vara närvarande på något sätt, så blir nästa steg då att försöka privatisera inom den här ramen. Man kan försöka rucka på huvudmannaskapet och låta privata huvudmän ta över, eller en hybridlösning där staten och privata aktörer delar på huvudmannaskapet på något sätt. Man kan öka den privata finansieringen, det vill säga minska skatteandelen och öka avgiftsandelen. Och man kan överlåta själva produktionen åt privata utförare. Det är fortfarande då med statligt huvudmannaskap, statlig finansiering, men alltså själva produktionen hamnar då i privata händer. Och om inte det heller lyckas, så att säga, om man inte kan argumentera starkt för att det här ska privatiseras, så i de dimensionerna så blir sista steget då att försöka införa den privata sektorns styrmetoder i den kärna som blir kvar, som är odiskutabelt statligt åtagande. Och det kan man göra genom att ta in begrepp, kundbegreppet i Försäkringskassan till exempel, eller styrmodeller, köp-säljsystem, beställare, utförare och vad det nu kallas för någonting. Inte minst personellt också, att ta in chefer från privat sektor och sätta dem som chefer i den offentliga förvaltningen har varit ett sätt att åstadkomma det här. Så det är det här vi pratar om. Det har tagit sig då olika uttryck naturligtvis i olika delar av offentlig sektor, eftersom förutsättningarna ser väldigt olika ut beroende på om vi pratar om skatteförvaltning eller sjukvård eller någonting annat. Det första är att man argumenterar för att staten ska rösa tillbaka helt och hållet har vi inte sett särskilt mycket av i vårt land faktiskt. Ett klart exempel på det är försäljningen av Vin och Sprit som skedde under Mats Odells tid som minister. Och det är väl egentligen ett ganska oproblematiskt beslut. Vi har en alkoholpolitik i det här landet på goda grunder som försöker så här, begränsa tillgången till alkohol för att så begränsa alkoholens skadeverkningar. Men det instrument som vi använder, det är ju kontroll över detaljhandelsledet. Det finns egentligen inga vettiga argument för att staten dessutom ska vara med och producera de alkoholhaltiga dryckerna. Så att det är ett exempel, men det finns inte särskilt många och det är inte en problematisk. Det är väsentligt mer problematiskt i de andra två kategorierna som jag ska försöka visa här. Hur försvarar vi den offentliga sektorns särart? Då måste man ju först svara på frågan, finns det en särart? Gör det någon skillnad om man har offentliga anställda som utför en viss uppgift eller om man köper tjänsten av en privat producent? Och svaret på den frågan är ja. Det blir skillnad.
Om man vill vara högtidlig så kan man tala om någonting som kallas för offentligt etos. Ämbetsmannaetos som man förr i tiden. Som ska vara en del utav inskolningen av tjänstemän i offentlig förvaltning. Där blir inte sagt att det alltid fungerar, men det finns där i fall. Och det saknar, kan man säga, motsvarighet i den privata sektorn. Där det ju är vinstmotivet som är den organiserande principen. Då säger ju försvarare utav privata lösningar, ja, det blir ingen skillnad. Om nu det offentliga vill ha någonting gjort så är det bara att teckna kontrakt med en privat producent. Och så gör de det. Om de inte gör det så får de inte förnyat förtroende. Problemet med det argumentet är det som står som punkt nummer ett på den här listan. Att alla kontrakt är ofullständiga. Det är helt omöjligt att få med allting i ett fungerande kontrakt. Alla kontrakt förutsätter en del outsagda förutsättningar om vad som ska göras och hur det ska göras. Och det är den glipan där, så att säga, som kan exploateras utav privata producenter och som leder till besynnerligheter då. Jag har plockat upp ett par ur den senaste skörden här, som ni har sett, ni som följer massmediedebatten om detta. Utprovningar av hörapparater fick vi se inslag om i Rapport i våras, här i juni någon gång. Det är så att den som har problem med hörseln, och det är rätt många svenskar, det är 1,4 miljoner svenskar ungefär, och hälften av dem behöver hörapparat. De går till en audionom, och de här klinikerna när man provar ut hörapparater, de är landstingsdrivna i de flesta landsting, men här i Stockholm och i Skåne så är de till övervägande del privatdrivna. Och det är inte nog att de är privatdrivna, utan de drivs av amerikanska företag som tillverkar hörapparater. Och alla förstår varför de är intresserade av det här, det är naturligtvis för att avyttra sina egna apparater. Då är det så att landstingen gemensamt handlar upp på ett priseffektivt sätt hörapparater. Men de som sitter och ska ge råd till de personer som har hörselskador, de har då ett personligt incitament att sälja företagets egen apparat. De har bonus på varje försåld apparat. Och i ett fall som figurerade då i massmedia i våras, så hade en patient övertalats att inhandla en apparat för 16 000 kronor när landstingets lika väl fungerande apparat kostade 600. Och mellanskillnaden där fick då huvuddelen patienten betala och resten landstinget. Så det är ett exempel. Men när en landstingsanställd audionom rekommenderar naturligen landstingets upphandlade apparat, punkt slut. Så det här är ett väldigt tydligt exempel på att det blir skillnad med vinstintyg. Parkeringsvakter har vi också fått se i Uppdrag granskning för några år sedan. Det är så att vi har parkeringsytor och parkeringshus i våra tätorter. En del av dem är kommunägda, en del är privatägda. De kommunägda har till övervägande del egna parkeringsvakter som går runt och kollar att folk har löst sin parkeringsavgift och sätter en lapp på de bilar som inte har gjort det. Men det uppdagas då i det här programmet att vissa privata företag utbildar sina parkeringsvakter i hur man ska fotografera fram rutan på ett sådant sätt att det ser ut som det inte finns något kvitto där, även om det gör det. Och sen ställs då den här personen inför alternativet att betala en straffavgift, och man hotar med kronofogde och så vidare. Och rätt många viker sig även om de har det där kvittot kvar, för att de tycker det är så obehagligt. Ytterligare ett exempel på skillnader mellan offentliga anställda och privata anställda. Så jag har plockat ett exempel från ett helt annat område, nämligen tillämpad forskning. När i det här fallet EU ska besluta om riktlinjer för livsmedel, så är det intressant med medicinsk forskning som visar om olika livsmedel är farliga eller hälsosamma. Och här finns det en diskussion om sockerintag och övervikt som har varit föremål för rätt mycket forskning.
Då har det producerats översiktsartiklar av medicinska forskare som ska förklara forskningsläget. Och den här artikeln som jag har refererat till här är då en översiktsartiklar över översiktsartiklarna. Där man har separerat de som är skrivna av personer utan någon koppling till industrin och en andra kategori där det finns sådana. Det är ju så att ska man publicera sig i en medicinsk tidskrift så måste man ange eventuellt jäv. Och det visar sig då att av de som inte anmäler jäv så kom 85% fram till att det finns en koppling mellan sockerintag och övervikt och 15% att det inte är belagt. Men i de artiklar där det fanns ett anmält jäv, alltså en koppling till industrin, så var siffrorna omkastade. Då var det bara 15% som kom fram till att det var belagt, att det fanns en koppling, och 85% som sa att det inte fanns något belägg. Och det här visar då att även en sån verksamhet som forskning på hög nivå drabbas av vinstintressets perverterande effekt. Sen har det gjorts experiment som jag inte går in på här, men det handlar om så att säga, hur ekonomiska begrepp och ekonomiska sätt att formulera beslutsproblem leder till andra beteenden än de mer traditionella som vi har med oss sedan barndomen. Nu kan någon invända här, och det är den sista punkten, att detta att styra någon, det är ett problem som finns även i en offentlig myndighet eller en kommun. Men när sitter en chef för en myndighet med 1000 anställda så måste man få de anställda att agera på ett visst sätt. Och då ska det inte vara någon skillnad om det här är egenanställda eller om det är en privat firma som gör någonting på uppdrag. Men detta, så är det ju inte. Det är, alltså arbetsgivaren, ledningen för en myndighet har ju en mycket större auktoritet över sina egna anställda än man har över de anställda som arbetar för privata utförare. En person som städar på ett sjukhus agerar på ett annat sätt om han eller hon är anställd i en privat städfirma än om vederbörande är anställd på sjukhuset. Så det finns en offentlig särart, och den är viktig att värna. Den andra frågan handlar om så här, hur vi ska dra den här gränsen. Lyssnade för väldigt många år sedan på en dragning av en person, Volvo-ledningen, som berättade hur man hade bearbetat en liknande fråga i Volvo. På den tiden så bestod en Volvo av 30 000 komponenter. Jag vet inte hur många det är idag, men det är väl ungefär samma storleksordning, föreställer jag mig. Och då ledningen säger sig, vi kan ju inte producera alla de där 30 000 komponenterna själva. Hur ska vi välja? Vilken princip ska vi ha när vi väljer vad vi ska göra själva och vad vi kan överlåta åt andra? Och efter ganska långa diskussioner så kom man fram till att motorn och drivlinan, som man kallade det på den tiden, en kardanaxel för motorn sitter fram och det var bakhjulsdrivna bilar. Det är kärna i Volvo. Det ska vi ha full auktoritet över. Backspeglar, bilsäten, glödlampor och allting annat, det kan köpa in. Vi har gott om underproducenter som vi kan spela ut mot varandra så att vi kan pressa priserna. Och det var så att säga Volvo-ledningens svar på den frågan. Och det är ju precis samma fråga som ledningen för en myndighet eller en kommun måste ställa sig. Vad ska vi göra själva? Vad ska vi ha full auktoritet över? Vad kan vi överlåta åt andra? Ta exemplet med en sjukhusrestaurang för besökare. Det ligger patienter, det kommer folk, anhöriga, vill hälsa på dem. Då brukar de vilja dricka kaffe eller kanske äta lunch i samband med det, och då så behöver man en restaurang i sjukhuset. Är det en kärnuppgift? Nej, svarar då de allra flesta. Det kan vi lisa ut eller gå ut på stan och hitta cateringfirmor som producerar, och så handlar vi upp det där var tredje år. De som inte sköter sig, de får inte förnyat förtroende. Det är väl oproblematiskt, kan man tycka. Städning, nästa punkt på listan, det är väl inte så viktigt heller. Sjukvårdens kärnuppgift är att bota sjukdomar och rädda liv. Så städning kan vi överlåta. Men då
då uppkommer ett problem här först. Därför att det är, som jag visat på förbilden, väldigt svårt att skriva ett kontrakt för städning. Tror det eller ej, men det är väldigt svårt att specificera vad man egentligen ska mena med att ett toalettutrymme ska städas. Vi kan inte beskriva varenda detalj, hur länge den ska torkas av och precis så, utan man får beskriva i något sorts översiktliga ordalag om vad städning innebär. Sen handlar man upp det här och då tävlar de olika producenterna med pris. Och den billigaste vinner, och resultatet av detta ser vi nu efter några decenniers verksamhet, att kvaliteten i städningen på våra sjukhus har sjunkit permanent. Det har bland annat yttrat sig i växande antal infektionssjukdomar, multiresistenta bakterier med mera. Och i SKLs problemöversikt för något år sedan så angav städningen som en av en handfull nyckel aktiviteter som så att säga, sjukhusen måste ta itu med för att vända den här tendensen vi har till ökat antal sjukdomar som är knutna till sjukvård, alltså sjukdomar som människor får när de söker sjukvård, inte sådana som de har när de kommer dit. Så här kan man gå på pumpen om man definierar kärnuppgifter. Här har vi en stödfunktion, städning, som har direkt bäring på kärnuppgiften att bota sjukdomar och rädda liv. IT-system kan vi ju läsa om i massmedia. Där är det åtskilliga myndigheter som sagt att IT är en stödfunktion. Det är ungefär som lokaler och sånt där. Det lägger vi ut på någon firma. Och så visade det sig då i efterhand att det var inte så förnuftigt det där. I själva verket så är ju IT inte en stödfunktion. IT är att jämföra med nervsystem och hjärna i en någorlunda komplicerad verksamhet. Och det är ingenting som man bör lägga ut om det rör annat än trivialiteter som e-post och hemsida kanske, för det kan man köpa över disk. Men allting som är mer kvalificerat än så, menar jag, bör en myndighetsledning ha auktoritet av. Inte minst då av nästa skäl på listan här. Det här är ju en maktfråga. Alltså den som lämnar ifrån sig auktoriteten över en viss del av verksamheten och köper in den tappar ju en massa kunskap med detta och tappar det med auktoritet. Man hamnar delvis i händerna på den producent som man tar in. Och handlar det som sagt om sjukhusrestauranger så är det inget stort problem där, för där ser vi liksom ingen koppling till kärnverksamheten. Men handlar om IT-system så är detta naturligtvis i många fall direkt vettlöst, och vi har ju sett nu de senaste åren här exempel. Det som är mest aktuellt nu med Transportstyrelsen är ju inte den där jag kan påminna om. Mannaminnet är kort i det här landet, men det är ju faktiskt bara 2-3 år sedan som Kronofogdemyndigheten råkade ut för precis samma sak. Man hade lagt ut sitt IT-system på en privat producent som hade en för dålig brandvägg, och hela listan på svenskar som har dålig ekonomi har alltså hamnat i orätta händer. Det är alltså, fundera på det ett ögonblick. Det är ganska oerhört för resurs för kriminella personer att komma över en lista av alla svenskar som har dålig ekonomi. Så att detta var inget unikt fall det vi nu ser i avhandlas i konstitutionsutskottet. Och så den tredje frågan som man måste ställa sig här är, ja, vad blir kostnaderna egentligen för olika lösningar? Alltså vänner av privatiserade lösningar hävdar ju att allting blir billigare, det blir bättre och på alla sätt gynnsammare. Och det visar sig att totalkostnaderna för de tjänster man köper in väldigt ofta blir högre än vad de ser ut att bli på pappret. Vid byggentreprenader till exempel så tävlar de firmor som deltar i budgivningen med timpris. Och sen ska det då så avgörs tävlingen så att säga i tilldelningsskedet på basis av timpriset. Sen när jobbet ska göras, då ska man ju debitera det där timpriset på ett antal timmar.
Och ingen köpare, ingen myndighet har någon som helst koll över hur många timmar som faktiskt går åt. I en undersökning som publicerades i SvD för ett år sedan drygt så angav 83% av intervjuade chefer i byggbranschen att det fuskas. Man anger för låga timpriser för att det ska gå ihop och sen fuskar man med antalet timmar för att få en total summa, total volym som tillfredsställer ägarna. Sen har vi ett kostnad för tillsyn. Den köpare, myndigheten eller kommunen vad nu är, som köper en tjänst måste ju veta att man faktiskt får det man har beställt och betalat för. Och den kostnaden för att verifiera det finns oftast inte med i kalkylen och den kan vara hög om man ska göra det ordentligt. Och tyvärr blir det ofta så att den där inte sköts. Anders Wikman som utredde offentlig upphandling nu för 3-4 år sedan konstaterade att de offentliga upphandlarna har en alldeles för låg volym på tillsynen. De har inte resurser nog att verifiera att de faktiskt får det de betalar för. Och då blir det så här kostnader på två håll. Sen har vi då, upptäcker man fel så ska de korrigeras. Och det kan ju resultera i rättegång med kostnader, tidsförändringar och sådant som ytterligare försämrar kalkylen. Så att här är liksom tre huvudaspekter av det här beslutsproblemet, vad man ska göra själv och vad man ska lägga ut som borde bearbetas bättre än vad som sker för närvarande. Ja, sen då miljondollarfrågan här, hur ska vi kunna vända den här utvecklingen? Och jag har satt ner 4 punkter här som jag tänkte beta av i snabb takt. Första är att vi sammanställer den befintliga informationen, att vi utvärderar på basis av det vi redan vet. Och vi vet ganska mycket, vill jag säga. Alltså, utvärdering är egentligen en väldigt svår verksamhet om man ska göra det professionellt. Vi har särskilda utvärderingsmyndigheter i det här landet som är besatta med högst kvalificerade statistiker och ekonometriker som kan göra det här på vetenskapligt. Men vi har så att säga en massa information av lite lägre dignitet som duger utmärkt för den politiska diskussionen. Det finns så att säga redan ute sådant som var. Och mitt jobb i den här med arbetet med ESA-rapporten från i våras, det handlade rätt mycket om att sammanställa befintlig information. Jag presenterade inte särskilt mycket ny grundforskning i den där rapporten. Och så naturligtvis lyfta fram de här misslyckandena, och det kräver ingen större ansträngning faktiskt. Det är väldigt gott om misslyckanden i det här. Den här långa listan på hur allt skulle bli bättre efter införande av nya styrformer, billigare, mer kundtillvänt, effektivare, högre arbetsmoral och så vidare. Det låter för bra för att vara sant, och precis som det brukar heta i konsumentspalten, om det låter för bra för att vara sant så är det i allmänhet också. Den tredje punkten här är att vi måste ifrågasätta bevekelsegrunderna hos de politiker som beslutar om detta. Jag ska motivera det här lite utförligare om en stund. Och slutligen så har vi en opinion i den här frågan som avviker på ett iögonfallande sätt ifrån vad politikerna i riksdagen beslutar. Och det borde man lyfta fram tydligare i debatten. Ja, det jag skriver mest om i rapporten här är skola, sjukvård och socialförsäkringar. Och det där är kända fakta egentligen. Ingen har väl undgått att notera att skolresultaten har försämrats. Och jag menar då på basis av den här genomgången som jag gjorde att huvudorsaken till det inte är privatiseringen i skolväsendet, utan huvudorsaken är kommunaliseringen som vi genomförde åren runt 1990. Det var det stora felgreppet. Sen blev allting värre med privatiseringen. Men så att säga, det stora felet begicks tidigare, och det begicks i stor politisk enighet. Jag använde ett antal sidor i den här rapporten för att visa med hjälp av grundläggande ekonomisk teori, sånt som man lär ut i årskurs 1 på universiteten i nationalekonomi, att det här kan inte fungera om man lägger ansvar på kommunerna. Det ska inte fungera.
Jag fick höra häromdagen att Sören Blomqvist, som tidigare var professor i nationalekonomi, sa samma sak innan de här förändringarna ägde rum. Han var med i någon utredning om kommunala utjämningssystemet där han var i slutet på 80-talet. Och han gjorde samma analys som jag gjorde nu rätt många år senare. Jag var inte medveten om det när jag skrev själv, annars hade jag gett en referens till honom. Men det är elementärt. Det kan inte fungera med ett kommunalt ansvar för skolan. Sen har vi dessutom den här pedagogiska förvirringen som har brett ut sig under några decennier som jag har bidragit också. Men det som definitivt kan knytas till inslaget av privata skolor, det är att vi har fått öka och skolvalet. Det är den ökade spridningen av resultaten mellan skolor, alltså inom kommuner och mellan kommuner. Vi har fått en selektering av elever, både den som uppkom på grund av föräldrarnas val av skola och barnens vägnar, och faktiskt att skolorna, de privata, aktivt väljer bort elever som de bedömer kommer att kosta mer än genomsnittet. Det där finns nu belagt också i det uppdrag, granskning, undersökning, även det som gjordes med dold kamera och två fiktiva föräldrar som fick söka plats i olika skolor. Det visar sig att drygt hälften av de privata skolorna aktivt väljer bort de besvärliga eleverna och säger att det finns plats för de mindre besvärliga. Betygsinflation har vi fått, som är en direkt följd av den här konkurrensen av eleverna. Genomsnittsbetygen är ju ett huvudkonkurrensmedel, och eftersom det är skolorna, lärarna som sätter betygen, så är betygsinflationen ganska förutsägbar. Vi har fått en sänkt lärartäthet. De privata skolorna selekterar som sagt var både aktivt och inaktivt elever med bättre studiesocial bakgrund. Då kan man ha lägre lärartäthet. Betalar man då ut en skolpeng som är densamma för alla elever, så får man ganska ordentligt överskott. Och den innovationstakt som man väntade sig när man införde den har vi inte sett mycket av. De privata skolorna bedrivs som helhet på ett tämligen konventionellt sätt. De skiljer sig som sagt var huvudsakligen genom en lägre lärartäthet. Sjukvården, där har vi, det är ju lagen om vårdval som är motsvarigheten där. Den har vi inte haft så länge, och det innebär att de effekter vi har sett där är svagare i och med att systemet inte har varit i drift så länge. Men vi har sett en del kostnadsökningar i och med att vi har fri etableringsrätt för privata producenter, så kan man hitta patienter, så är det bara att skicka räkningen till landsting. Det är naturligtvis ett system som tenderar att leda till kostnadsdrift. Tendensen till överbehandling, det vill säga att man genomför ingrepp som egentligen inte behövs, eller mer komplicerade ingrepp än de som behövs. Det är belagt nyligen i en studie av tandvården från Riksrevisionen. Och även här har vi också sett tendenser till selektering, men allt är som sagt var lite svagare utbildat här. Socialförsäkringarna, ja, där pågående följetåg om premiepensionerna, ökad spridning i utfallet. Vi har ju haft några allvarliga fall av oredlighet i det här systemet. Några personer i ledningen för ett av de här företagen sitter häktade för närvarande. Och sen har vi avtalsförsäkringarna som så att säga, uppstått som ett resultat av den offentliga försäkringens gradvis minskande betydelse, som har gjort det svårare för statsmakterna att upprätthålla de incitament som man vill. Alltså man vill ju att vi ska jobba längre. Det är ju en gemensam politisk åsikt, och med den konstruktion vi har på avtalspensionerna så blir detta svårt att uppnå. Sen infrastrukturen, det skriver jag inte om rapporten, men det vet vi från massmedia. Vi har problem med underhåll av järnvägen. Vi har fått kraftigt stigande elpriser. Vi har en del äventyrligheter när det gäller både vårt elföretag Vattenfall och Telia utomlands, som har genererat mycket stora förluster. Bilprovningen är också både intellektuellt och förvaltningsmässigt misslyckande, får man säga.
Sen får man en långsiktig effekt på policybildningen också. Och jag har tidigare, och bland annat i den här rapporten, använt exemplet med fängelser i USA som är delvis privatiserade. Så mellan 15-20% av amerikanska fångar sitter i privata fängelser. Och det låter ju rätt harmlöst med en sorts hotellfunktion där, att låsa in någon och mata vederbörande så att han eller hon hålls vid liv, och så ska det vara något återanpassningsprogram och sen ska man komma ut efter ett antal år. Men det som har hänt då i de privata fängelserna är för det första, ytan per intern har krympt. Ett enkelt sätt att minska kostnaden. Det leder då till mer konflikter och slagsmål och värre saker mellan fångarna. Återanpassningsprogrammen bedrivs inte med någon större intensitet. Lyckas man med återanpassningen så undergräver man ju sin egen framtida marknad. Och för det tredje och allvarligaste, de här företagen, koncernerna som driver de här fängelserna, de har då skapat en lobbyorganisation som bearbetar senatorer runt om i USA i syfte att förlänga strafftiderna. Och därigenom öka efterfrågan på sina tjänster. Så att genom den här privatiseringen har vi alltså skapat en ny aktör i den straffrättsliga debatten. Oönskat exempel. Vi har ju på hemmaplan motsvarigheten. Ja, bevekelsegrunderna här. Om man gör, så sammanställer det här jag har sagt hittills för de sektorer som har berörts, så kan man konstatera att det råder väldigt dålig överensstämmelse mellan de problem som man identifierade för 20-30 år sedan, om man nu hittade några, och det man har gjort. När det gäller elförsörjningen så vet jag inte någon som egentligen kunde klaga på elförsörjningen som den såg ut på 1980-talet. Den kännetecknades av mycket hög leveranssäkerhet, låga priser, vi var ett internationellt föredöme. Och ändå gick man vidare med den här privatiseringen som också strider mot elementär ekonomisk teori, eftersom man skapar lokala monopol. Tele är lite grann samma sak. Järnvägar hade vi ett underhållsproblem med, men politiken har helt och hållet inriktats på att öka antalet operatörer på spåren, och det löser ju inte underhållsproblemen. Tvärtom har man ökat underhållsproblemen i och med att man har kluvit SJ i ett antal separata företag som då ska förhandla med varandra, och det leder till ett sämre underhåll netto så att säga, än det vi hade tidigare. Bilprovningen, småsak, kan vi lämna där hem. Skolan har jag nämnt. Skolan i Sverige fungerade med internationella mått utmärkt på 1980-talet. Det fanns att säga inga starka argument för att genomföra några radikala skolreformer. Och ändå gick man vidare med detta då med ett känt resultat. Och pensionssystemet, där fanns ett kostnadsproblem. Det gamla ATP-systemet var inte hållbart med den demografiska utveckling vi hade. Och då har man sänkt ersättningsnivån, vilket är den viktiga åtgärden, men premiepensionsdelen har snarast bidragit till att förvärra det genom att förvaltningskostnaderna där är högre. Hade man velat tillåta en högre risknivå som det systemet gör, då hade det direkt med den sjunde AP-fonden för att åstadkomma det. Och den hävdar sig ju i jämförelse väldigt väl med de privata alternativen. Så att min läsning av det här, summering av några decenniers politik, är att det övergripande målet för de politiker som drev denna förändring inte var samhällets välfärd, utan det var privatiseringen. Det var privatiseringen i sig som var det politiska målet. Opinionen då slutligen. Det här diagrammet visar vad väljare och valda tycker om vinster i välfärden. Den nedre linjen där visar balanstalet för de som är positiva respektive negativa i förhållande till vinster i välfärden bland väljarna, och den övre linjen visar samma sak för riksdagspolitikerna. Väljarundersökningen gjordes 2016, riksdagsundersökningen 2014, så att den är lite gammal. Och balanstalet visar alltså antalet positiva till vinstbegränsningar minus antalet negativa. Och som ni ser där så råder det en
ganska solid majoritet i väljarkåren mot vinster i välfärden. Den ligger i själva verket över 30%, den här balanssiffran. Och för partierna till vänster, alltså V, S och MP, så råder det god överensstämmelse mellan vad riksdagspolitikerna tycker och vad de här tycker. Det är något som är lodräta linjer där, så att säga. Men för alla de övriga partierna så finns det i ögonfallande lutning på de här, som visar att riksdagspolitikerna har en helt extrem inställning i den här frågan, som inte har med deras egna väljares åsikter att göra. Alltså det här diagrammet illustrerar vad jag skulle vilja kalla för en statskupp. Jag känner inte till någon annan fråga i det här landet som är så politiskt viktig och där vi har haft en sån flagrant skillnad mellan vad väljare och valda tycker. Det var visst så att vi 1955 röstade om höga trafiken i det här landet, och det var över 80% som ville behålla vänstertrafiken. Och ändå så gick man vidare och införde höga trafik 1967. Men det är ingen politiskt viktig fråga på vilken sida av vägen man kör. Men det här är en politiskt viktig fråga. Och det här gapet mellan väljare och valda har funnits i 25 år. Jag tycker alltså att det här är en ganska häpnadsväckande bild. Den producerad av SOM-institutet då i Göteborg. Den är lite inaktuell, som jag sa. Riksdagsundersökningen gjordes 2014. Sen dess har ju svensk näringsliv bearbetat Sverigedemokraterna via ett antal middagar med mycket alkohol. Och det har då lett till att Sverigedemokraterna nu ligger väsentligt längre till höger, så att bilden har blivit ännu extremare nu 2017 än vad det var för några år sedan. Det är då mina förslag till hur det här möjligen ska kunna vändas, det vill säga att vi samlar upp den erfarenhet som finns. Vi pekar på att det inte har levererat det som utlovades för 20-30 år sedan. Och vi pekar på att svenska folket tycker något helt annat än det som beslutas i riksdagen. Det är ganska starka argument, tycker jag, alla tre. Det är en väldigt påtaglig bild, och Katalys har ju nästan i dagarna funnits exakt i 5 år, och från första rapporten och första utspelet vi gjorde så har vi drivit den här frågan. Och det är på något sätt just det som tar in på slutet, detta, den här ganska häpnadsväckande glappet mellan vad en jättemajoritet av svenska folket, långt in i de borgerliga leden, långt in i Moderaterna, långt in i den svenska borgerligheten, så finns det ju ett kompakt motstånd mot fri vinstdrift och fri dragningsrätt av skattemedel. Och det är det på något sätt som vi och gemensam välfärd och andra och svenska folket försöker att reparera och komma till rätta med. Och vi kan ju komma vidare på det och fortsätta den diskussionen under samtalet om en stund. Men så här, för er som är intresserade av den här vinstfrågan och är lite nördig och kanske vill ha en rekapitulation av Pers föredragning, så ska ni kunna göra ett lite experiment efteråt som också belyser kanske högervridningen på vissa håll och märklighet i politiken. Därför att när du drog den här föredragningen ungefär samma på Institut för framtidsstudier, mycket bra, jag tyckte det var bland det bästa jag hört, det var lika bra idag, så kommenterades det här av en tidigare socialdemokratisk politiker, nämligen Stefan Stern. Han jobbar idag i Svenskt Näringsliv och har då ekonomiska intressen av en mot svenska folkets stridande uppfattning, skulle man kunna säga. Och jag tycker bara ni kan ha det, gå gärna hem och titta på den föredragningen och kommentaren från Stefan Stern, och så kan ni jämföra den med den Ann-Marie Pålsson ger här idag, som har suttit, du är inte längre moderat, men du är ingen marxist heller, vad jag vet. Du har inte blivit det sen vi såg sist. Utan en nationalekonom av den klassiska stammen som har suttit för Moderata Samlingspartiet i riksdagen och har lämnat det partiet sedan dess. Och som har en ganska, mot Stefan Stern och vissa då, även på vänsterkanten, annorlunda uppfattning. Lyssna på Ann-Marie Pålsson, du får ordet nu. Och sen går ni hem och lyssnar på Stefan Stern. Och så funderar ni på vem som är socialdemokrat och vem som är... Ja, tack för
det är jag. Jag börjar bli en... Ofta ser det gäst när jag ber, för jag vet inte om det är bekvämt eller ej för mig som är gammal moderat, men det är ganska kul i alla fall. Jag ska prata om något som är snusstort, och det är aktiebolagslagen. Och det är så att ni påstås inte tycka att det här är särskilt kul att lyssna på, men det är viktigt. Därför det är i detaljerna som tyranniet återfinns. När frågan om associationsform kom upp i en tv-debatt med de olika partiledarna, så kom jag ihåg att Annie Lööf, hon fnös och snöpte på munnen, tyckte ungefär som associationsform vore någonting som man skulle diskutera i den här frågan. Men se, det är det i allra högsta grad. Men innan jag kommer så långt så ska jag rita en figur för er. Därför att, bortsett från detta att i detaljerna som tyranniet återfinns, så finns en annan slogan som är väldigt praktisk. Och det är nämligen att det finns inget så praktiskt som en bra teori. Och nu lär jag ut ganska mycket teorier för mina studenter i Lund, det gjorde jag tidigare också. Och nu ska jag visa er en bild, det första man lär ut till alla studenterna. Först då de läser, det kanske många av er som sett det tidigare, men den förtjänar att rita så. Pennan röd, det måste bero på att vi har B-fuset. Jag hoppas ni ser den till det. En vanlig pris- och kvalitetsdiagram. Och så har vi en efterfrågekurva. Det kallades för demand. Ju lägre priset är, desto mer efterfrågar man. Det är rimligt. Och så har vi en utbudskurva. Den kallar vi för supply. Ju högre priset är, desto mer vill man sälja av det. Och jämvikt, den bästa av alla världar, inträffar precis här när kurvorna korsar varandra. Det lär ut till studenterna. Och då får vi den bästa användningen av våra ekonomiska resurser. Man producerar precis så mycket så att konsumenterna värderar den sista enheten lika mycket som den kostar att producera. Den bästa av alla världar, den finns alltså här. Men det är en sak ni ska notera i den här figuren. Och det är att marknaden selekterar bort vissa aktörer. De finns inte med, de är inte intressanta. Och vad är det då som selekteras bort i det här? Jo, det är de här producenterna som är för dyra. Det skulle kunna vara en producent av fårkött som ägnar sig att producera det här köttet på ett väldigt biodynamiskt sätt och väldigt ekologiskt. Det blir lite dyrare än när man gör det storskaligt industriellt. Men de kan inte hävda sig på en marknad där marknadskraften har råd och fullt ut. De är borta. Och vilka är mer borta? Jo, det är de här konsumenterna som inte har tillräcklig köpkraft för att kunna hävda sig i konkurrensen. Det här är en väldigt viktig insikt att ta med sig. Därför att marknaden bygger på hela idén om exkludering. Bara de lönsamma är intressanta. Så när man överför det här marknadstänkandet på sånt som skola och på sådant som produceras i offentlig regi, så ska man ha klart för sig vad innebär då detta med exkludering för den här grundläggande delen. Utbud efterfrågekurva blev ut alla strömmar. Nu vet du hur det ser ut, om inte jag sett tidigare. Så går vi över till de andra bitarna. Därför att skälet till att det ser ut på det här sättet är att vi antar ju, och det här är nog en ganska rimlig antagan, att de företag som opererar på marknaden konkurrerar med varandra. Det är konkurrensen som avgör vem som ska som säger, vinna och vem som ska kunna producera och kunna tjäna de största vinsterna. Vi gör ingen direkt antagande om vad det är för en slags legal form som styr de här företagen. Men man kan utgå från att underförstått så tänker vi och antar vi att de här företagen är vinstdrivande företag. Annars hade de kanske inte varit så intresserade av att finnas på marknaden. Och den associationsform som är den i särklass vanligast när det gäller marknadsaktiviteter är aktiebolaget.
en relativt ung associationsform. Till Sverige kom ungefär mitten på 1800-talet. På kontinenten hade det funnits kanske 50 år till. Det var en associationsform som få trodde skulle överleva när den introducerades. Därför den är nämligen väldigt speciellt i sin karaktär och det för med sig en rad krav på hur strukturerna ska se ut för att det ska kunna överleva. Och nu kommer det så här tårar, knast och tårar här, men jag är med ändå. För det första, ett aktiebolag är vad vi säger en kapitalassociation. Personer tillför kapital till den här företagsformen. Hela lagen är skriven för att skydda kapitalet. Inte de som arbetar där, inte kunderna, inte leverantörerna, utan kapitalet. Tanken bakom den här associationsformen det var att det växande industriföretagen skulle lättare kunna finansiera sin verksamhet än vad man kunde med de gamla associationsformerna. Så det var ett sätt att hjälpa till att industrisamhället skulle kunna få genomslag. Så notera detta, en kapitalassociation. Lagen är till för att skydda kapitalet. För att ytterligare göra den här associationsformen intressant så införs bestämmelser om att ägarna, alltså de som tillsköt kapital, skulle bara vara ansvariga för det kapitalet man tillsköt. Det är som att man satt in 1000 kronor så kommer man aldrig förlora mer än de 1000 kronor även om företaget gick åt pipsvängen. Så kunde man bara förlora detta. Och det var ju väldigt intressant för det gjorde ju det att många fler vågade gå in i företagsamheten. För var man obegränsat ansvar som man var tidigare i de andra formerna så var man ju tvungen att vara extremt rik för att våga delta i den här verksamheten. Så det är ytterligare en sak här som utmärker aktiebolaget och det är att det finns en tydlig separation mellan ägandet och kontrollen av bolaget. Så lagen är skriven på sådant sätt att vi har särskilt bolagsrättsliga organ som sköter kontrollen av bolag, som rattar bolaget. Och det är i normalfallet inte ägarna. Ägarna har själva verket en extremt svag ställning i ett aktiebolag. Ägarna har, om man tittar på lagen, egentligen bara 3 rättigheter. Ägarna kan fritt sälja och köpa sina aktier. Man kan fritt överlåta på någon annan. Ägarna har rätt att delta på bolagsstämman och där rösta om hur man ska använda vinsten. Rösta för vilka ska vara revisorer och styrelser. Och ägarna, man har rätt till del i vinsten, rätt att överlåta sina aktier och rätt att delta på stämman. Det är allt. Och då kommer frågan till er här. Skulle ni våga att sätta in 1000 spänn eller 10 000 kronor i ett företag där ni vet att ni egentligen inte har några möjligheter att kontrollera verksamheten alls? Där hela kontrollen av verksamheten överlåts på en vd. Skulle ni våga göra det? Du nickar. Skulle ni gärna våga göra det? Tänk om vi får liksom en galning där som vd så tycker jag att nu ska vi göra jättegott, vi ska satsa på de fattiga utslagna människorna i Sydamerika, vi tar allt kapital som finns i företaget och så satsar vi på detta där nere och så sitter jag som då tillskjutet kapital och hoppas att det skulle växa till min pension så ser kapital borta. Det är klart, det är ju ingen som vågar tillskjuta kapital om strukturerna är så vaga. Men ändå så lever aktiebolagen och frodas som aldrig förr. Det är ett extremt framgångsrikt bolagsform. Och vad är det då som gör att det är en så framgångsrik bolagsform? Jo, lagen säger att aktiebolaget har bara en enda uppgift. Att generera vinst till sina ägare. Det låter förstås ganska brutalt att säga detta. Men om ni funderar några steg till så förstår ni att den här paragrafen i själva verket absolut nödvändig
för att någon överhuvudtaget ska våga sätta pengar i ett aktiebolag. Hade inte vinstkravet funnits där, så hade det här bolagsformen varit död sedan decennier tillbaka. Därutöver så har vi också fått ytterligare stav upp bolaget och se till så att bolaget, eller framförallt dess ledning som har ju tilldelats det operativa ansvaret, inte ska fladdra iväg och göra olönsamma saker. Så finns det en klausul i lagen som säger så här att ledningen har en lagenlig skyldighet att vara lojal emot bolaget. Här gäller lojalitetsplikt. Det gäller även styrelsen. Så när man sitter där vid styrelsen och funderar på vad man ska göra och inser att här står företagets lönsamhet emot och kanske en god gärning, så skulle man kunna tänka sig att det är klart att den goda gärningen som måste göras. Men styrelseledamoten måste fundera på om denna goda gärning är förenlig med lönsamhetstänkandet. Kan man visa att det är det? Att det ger företag god renommé och många vill köpa in sig det och köpa dess produkter? Då ska man säga, vi ska göra på det viset. Men om inte man kan visa att det finns ett samband mellan denna goda gärning och lönsamhetstänkandet, då måste man som styrelseledamot och som vd säga nej tack. Detta är inte bolagets uppgift. Så här ser det ut. Och det är därför som associationsformen är så viktig i det här sammanhanget. Sen, några av er kan fundera på hur ska vi då få den här ledningen att agera lojalt mot bolaget nu som man säger att de ska göra i lagen. Ja, det finns ju då exempelvis en styrelse som då ska ha bland annat som uppgift att övervaka ledningen. Att se till så att vdn inte fladdrar iväg och beslutar och genomför olönsamma projekt. Så det finns alltså ett ganska intrikat system här om kontrollinstanser. Ägarna kontrollerar styrelsen på bolagsstämman. Styrelsen övervaka ledningen och lagen ser till så att det här ska fungera, att var och en ska vara klar över sin roll. Vad innebär då detta när det gäller det mer praktiska arbetet? Då säger vi nu sitter på ett budgetmöte i det här bolaget och ska fundera på vad vi ska göra framöver. Ja, du börjar med regelmässigt med raden längst ner där det står hur mycket vinst som ägarna vill ha. Det kan vara nyckeltal, man säger att man vill ha 15% på eget kapital eller 3% eller 20% vad det är för någonting. Så bestämmer detta. Och så arbetar man sig uppåt i strukturen och så ser man givet att vi har detta vinstkrav och givet att världen ser ut som den gör, lönerna ser ut som den gör, regelverken ser ut som den gör, så kan vi genomföra detta. Så verksamheten kommer man till sist av allt. Det är det som blir residualen när alla andra har fått sitt. Sitter man däremot i styrelse för en stiftelse så är det precis tvärtom. Då börjar man ju med att vi får så mycket pengar, nu ska vi se hur mycket vi kan göra för de här pengarna. This is the way around. Du kanske någon av er säger, men flera säger att man behöver inte maximera vinsten. Det hävdar man ibland. Och då svarar jag så här, nej, det här är ett uttalande som både är rätt och fel. När man säger att man inte behöver se bolagets verksamhet som att bereda ägarna vinst, så kan man tolka det på två sätt. Det ena är att man behöver inte se det som att bereda vinst. Och det andra är att man behöver inte se klausulen som att man ska bereda ägarna vinst. I själva verket ska vinstklausulen ses som det att vinstmaximering finns alltid där som underliggande princip. Däremot kan man i bolagsordningen skriva in att den vinsten som genereras ska tilldelas någon annan än ägarna. Det kan till exempel tilldelas välgörande ändamål, det kan tilldelas som anställda, det kan tilldelas kunder.
Men vinstkravet kan man inte rucka ifrån. Rucka på. Skulle det kunna vara på ett annorlunda sätt? Och som ni förstår säga, nej, det går inte det. Med den formen som aktiebolaget har som en kapitalassociation, separation av ägande och kontroll, så måste man ha den här strukturen för att bolag ska kunna överleva. Nu har jag inte gått igenom här, för det kommer jag till för mycket för jag. Därför det finns två slags aktiebolag. Man kan prata både om privata och publika aktiebolag. De publika aktiebolagen är de som har ett spritt ägande, är de som man vanligtvis brukar tänka på, de som noterar på börsen, olika form av listor. Sen finns det privata aktiebolag också, och det är aktiebolag som inte har ett spritt ägare, och där man då kan ha en ägare som också är vd. Man har inte den här separationen av ägare och kontroll. Och det finns sådana bolag. De är lite annorlunda till sin karaktär. Och de problem jag pekar på här är inte lika allvarliga som de är för just de publika aktiebolagen. När det gäller vinst och vinsttänkande i skolan så är det uppenbart detta driver företag. Som en företrädare för ett skolföretag säger, nej, vi tänker inte termer på vinst. Nej, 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 vi tänker termer att vi ska ge en bra utbildning för våra elever. Då måste följdfrågan bli, är du inte redo bestämd av dina ägare? Din uppgift är att bereda mig som ägare vinst. Du kan ta och strunta i det där med eleverna. Förutsatt att det inte förstör skolans goda rykte. Du ska bereda mig vinst. Du kan inte komma från det. Och så kommer frågan här som Daniel tog upp. Tror jag. Det var det här. Det här med ska friskolan ta emot alla elever? Nej, egentligen ska de inte det. En friskola ska bara ta emot lönsamma elever. För annars ruckar man på det här med vinstmaximering. Det är det. Och vilka är då de lönsamma eleverna? Ja, det var Per inne på här tidigare. Det är förstås de eleverna som har en förmåga att inhämta kunskap på ett enklare och billigare sätt än den genomsnittliga skolpengen. Och om skolpengen ligger på 100 000 kronor per år så vet vi det. Alla som håller på med utbildning vet det att vissa elever, de jobbar helt och hållet gratis. Precis. Man behöver bara tala om för dem läs detta. Så går de hem och läser. Så kommer de tillbaka när terminen slutar allting. Och andra elever är lite knepiga. De kräver mycket tid och hjälp. Extremt mycket tid ibland. Och skulle jag maximera vinsten skulle jag förstås försöka handplocka de där som är självgående. För du behöver ju inte ens ha någon lärare där. Du kan plocka hela skolan. Ja, men det här är logiken i ganska rätt. Det kan jag också göra åt det. Och det är klart att om man kan det här med aktiebolag, om man förstår marknadsmekanismer, så förstår man att det kan inte bli på ett annat sätt än detta. Det är logiken. Och vill man ha det på ett annat sätt, då måste man ju ändra på de här strukturerna och bakom de här strukturerna. Jag ska avsluta med några betraktelser över hur vi har kunnat hamna här. För som sagt, hela det här tänkandet, det startade 1992 när man avreglerade skolorna, införde det här med friskolesystemet. Det gjordes under regeringen Bildt. Och underlaget till riksdagen, det var en ganska tunn proposition, en mycket tunn proposition för att tillägga. Man hade inte bildat sig om att göra några mer djupgående analyser över strukturerna. Man var bergsäkert övertygad om att det här skulle göra saker och ting väldigt bra. Skälet till att man drev igenom detta tror väl har varit det att man var frustrerad över att skolan inte hade utvecklats på det sättet som man framförallt kanske inom borgerliga kretsar tyckte den skulle göra. Det fanns på den tiden kritik mot skolan, men det är klart mycket mindre än den kritiken vi hör idag. Det fanns också, kunde man se, en tydlig frustration över att man bedrev skolan i Sverige utifrån temat one size fits all. Och efterlyste alltså andra pedagogiska former än det som fanns. Man efterlyste också möjligheter för elever och lärare, elever och föräldrar att kunna vara mer aktiva i utbildningen. Kort sagt, de argumenten man förde fram, de var fullt legitima. Och det är argument som vem som helst kan skriva under att detta är väldigt bra.
Däremot fanns det ingenting i den propositionen som handlade om att man skulle införa någon form av ett marknadstänkande i skolan. Icke. Det fanns inte korta. Och det skulle dröja länge när det här liksom började sippra fram. Och det var väl några entreprenörer som upptäckte att här är det window opportunity, här kan vi tjäna pengar. Men när detta dök upp så var man inte beredd på vad det här skulle kunna leda till. Utan förmodligen så blev man då lugnad av lobbyister av olika slag som sa att ungefär som Annie Lööf, associationsformen kan ni strunta i. Det är det det handlar om. Vi ska erbjuda en bra produkt till föräldrar och till. Och när så småningom gick upp förmodligen för lagstiftarna att har man tappat kontrollen över det hela, då bedömer jag att det var nog nästan för sent. Och det är där vi är då. Slutligen tror jag också att det finns en förklaring till varför vi hamnade där vi hamnade. Därför att jag uppfattar att det fanns en intellektuell omedvetenhet hos särskilt Moderaterna. Man var då på den tiden, alltså början på 1990-talet, väldigt inspirerad dels av marknadstänkaren som jag och mina kollegor hade ju då pläderat för. Allt skulle avregleras för att det blev bättre. Men det fanns ju också en chefsideolog för Moderaterna som hette Hans Zetterberg som pratade om den lilla och stora världen. Den lilla världen var familjen, släkten, klanen och så vidare. Och där gällde solidaritet och där gällde då omtanke och så vidare. Den stora världen, det handlade om marknad och konkurrens. Jättebra va? Det var bara det att man missade att det finns ytterligare en värld. Den som finns mitt emellan stora och den lilla världen. Och där finns skolan. Och där hade man inget tänkande för att det skulle bedrivas. Tack jättemycket. Jag hoppas att publiken står upp och inte ramlar av pin här. Luften är... Det känns lite lättare just nu än det gjorde i början. Det var väldigt varmt. Jag ska strax ge ordet till en ändrant här. Men det är också så här att bara förstärka det Ann-Marie sa. Att när Carema-skandalen, det är också en brygga över till Björn säger... eller kommer att prata om, nämligen att när Carema-skandalen exploderade och det kom ju något år senare en väldigt gedigen bok skriven av en frilansjournalist om Carema-skandalen. Och då var det en av dem som slog mig liksom hårdast när jag läste den, det var det här att personalen, så att säga, mellancheferna på det här äldreboendet i Carema där man hade Koppargården när man hade det här problemen med vanvård. Där hade man ju så att säga incitament i form av liksom högre lön och bonusar om de systematiskt lyckades hålla bemanningen under det man egentligen hade avtal om i de här upphandlingarna, upphandlingen med kommunen. Och det där visar ju någonstans att man helt enkelt bygger in drivkrafter, väldigt klockrena, enkla drivkrafter med att tjäna mer pengar, att helt enkelt driva en i aktiebolagets form bättre, mer vinstgivande verksamhet. Och att detta system som Per och Anna har beskrivit, det genererar ju igen och igen och igen skandaler. Och om dessa och hur de skulle kunna användas politiskt ska nu journalisten som för länge sedan började i Norrland på socialdemokratiska tidningar där, sedan länge var i radion och numera skriver de kanske bästa ledarkrönikerna i Sverige på Dagens Arena. Björn Enbrandt. Ja, det som har framkommit av de tidigare talarna och även av Daniel, det är ju att varenda dag så dyker notiser upp tidningen och tv och radio om att avregleringar och privatiseringar inte har funkat. Vi kunde till exempel läsa att avregleringen av bilprovningen och konkurrensen skulle ge billigare tjänster, men de blev 50% dyrare. Den tillskapade konkurrensen genom apoteksväsendet har blivit betydligt dyrare icke-receptbelagda varor. Och sedan länge så har vi funnits här avreglerade taxin som inte gett billigare utan dyrare taxiresor. Det blir inte konstigt i det här utfallet, för det handlar om något så banalt som att ekonomernas
lärobok inte duger. I teorin så ska ju konkurrensen pressa priserna. Men i verkligheten har vi framförallt om du som det här fallet ett kraftigt antal ökade aktörer. Men lika man kunde som förut. Fler aktörer men lika man kunde. Så blir det ju svårare att få verksamheten att gå ihop. Alltså höjs priserna och då blir det dyrare. Och notiserna om det här med att marknadsanpassningar i olika områden inte lyften är ju väldigt vanliga. Men var finns debatten om dessa saker? Varför frågar inte radio och tv, de anställda och ansvariga till svar för vad ni gjorde? Varför blev det på det här sättet? Och det blir inte billigare, det blir inte bättre och de här stora nackdelarna finns. Och som jag varit inne på tidigare så, som Per nämnde, så går miljarder varje år till offentliga upphandlingar där principen är att det billigaste anbudet vinner. Alltså vann nyligen i Stockholm en sopentreprenör som var villig att sänka lönerna drastiskt. Och resultatet var en strejk som vi fortfarande känner av. Påskås med Bromma kommer det med oregelbundna mellanrum så kommer någon hämta soporna men inte som förr. Marknadsprinciperna vann alltså, men kvaliteten, inte kvaliteten. Så har vi haft en debatt som också Per nämnde om den här upphandlingen av IT-tjänster på Transportstyrelsen. Och frågan har ju varit koncentreras till vem som har sagt vad till vilket statsråd och när. Och det är inte fel att de här sakerna kartläggs. Men egentligen borde ju fokus ligga på hur svårt det är att göra en schysst outsourcing när det är priset som är det avgörande. Man kan säga att marknaden vann Transportstyrelsens upphandling men man vann inte nationens säkerhet. Så där får vi den här kärnfrågan egentligen, att många andra myndigheter förmodligen också snarar runt i de här upphandlingsreglerna, manipuleras av de privata aktörernas advokater när de ska skriva kontrakt och liknande och sluter dåliga avtal som i slutändan drabbar personalen i form av sjukskrivningar eller också blir det strumpor för 6 000 kronor per år. Som många konstaterade, när avregleringen började för 30 år sedan så var allting så bråttom så bråttom. Det är som Ann-Marie säger, den här proppen om privatisering av skolorna, den var väldigt mager, det stod väldigt lite om detta. Inga utredningar gjordes om de möjliga konsekvenserna. Förr i världen hade vi ju SOU och statens offentliga utredningar. Och då man kan säga mycket om SOU, men en poäng med dem det var ju att de oftast hade ett kapitel där man blickade ut och tog in utländska erfarenheter. Men här är ju områden där det funnits utländska erfarenheter som var jättedåliga men som man blundat för att man inte tagit in när man tagit i fatt de här besluten. Man kan säga att det är att ingen skarp skiljelinje lades mellan privat och offentlig vård som Per var inne på. Sen var det ju så att, varför blev det så här? Ja, kommunerna, de var illa pressade av indragna skattemedel. De lockades av de privata utförandes löften och billiga drift. De som drömde om Montessori-skolor överallt gladdes. Några av de här, häromdagen var det, eller för något år sedan var det en artikel i Aftonbladet där några miljöpartister bad om ursäkt för att de hade trott att det skulle bli på ett annat sätt än vad det blev. Men den typen av självkritik är ganska ovanlig. Och i riksdagsmotioner så hoppas man att genom friskolesegregationen skulle minska, inte öka. Men sen var det också så att bakom alla de här, tycker jag då, naiva människorna så står arbetsgivarna dessa organisationer som internt och ibland någon gång offentligt högt och ljudligt så alla kunde höra och notera det sa vad det framförallt handlar om. Grabbar, det finns lättförtjänta pengar. Jättemycket cash att både hämta in. Vi behöver inte göra någonting. Det är bara det finns att hämta. Och det är stabila intäkter som kommer in oberoende av konjunktur. Sen är det då viktigt att kartlägga detta som vi har varit inne, flera varit inne på tidigare idag. Men hur ska man göra då när försök gjorts av forskarsamhället att beskriva vad som verkligen hänt under de här snart 30 åren? Ja, då vägrar den privata välfärdslobbyn att ens lyssna. Vi har Laura Hartman, en forskare på SNS som svarar för en rapport som heter Konkurrensens konsekvenser som kom för några år sedan. Och hon och hennes kollegor idiotförklarades på det här mötet där man skulle presentera sina rön. De liknades för kommunister och den här Laura Hartman fick bunkavla av SNS vd och slutade som en följd av detta.
Vad var det begripliga som sagt? Ja, det var ju en sammanfattning av det internationella och svenska forskningsläget som visar att det är svårt att se om det verkligen blir bättre och billigare med mer av marknadslösningar. Och förstående och skrädande direktörerna har hållit på någon vecka och de insett att de höll på att kränka forskningsfrihet, så tystnade det här larmet. Man kan säga liknande auktoritära reflexer kunde man se under seminariet där Per Molanders ESO-rapport rapporteras. På mötet fanns en näringslivsföreträdare som sa att den här rapporten skulle aldrig publiceras. Till detta så har jag också hört att ESOs chef som kom från Finansdepartementet och var moderat statssekreterare där, han ville stoppa publiceringen men han röstades bort av resten av den här ESO-ledningen. Så här är det med yttrandefriheten i det här landet. Trots att Molander tar upp och diskuterar aktuella ämnen så förtigs han dessutom i medierna. Så efter en veckas tystnad, ingen har skrivit om rapporten trots att ett stort offentligt möte och massor med förhandsbokningar av människor som var dit. Efter en veckas tystnad skriver plötsligt en ekonomijournalist på Dagens Nyheter, gissningsvis han pressad och intern kritik, att det inte funnits, som han sa, någon utbredd avsikt att tiga ihjäl Per Molanders rapport. Men varför har man inte skrivit? Jo, förklaringen kommer i nästa mening. En lunta på 250 sidor tar vår tid att smälta. Nu har alltså redan haft ett halvår på sig att smälta luntan, men ändå har man inte skrivit någonting. Så man kan säga att tidningen har krypet in under näringslivets varma fåll. Eller fäll. Ja, alltså det här som Per Molander gör är ju väldigt intressant. Han har ju egentligen bara sammanställt befintlig information. Men just det här, att man tar upp, vad sa man i förväg, vad skulle ske, vad skulle hända? Vad var fördelarna med det här systemet? Och vad är det som har hänt? Ja, den här jämförelsen är ju så viktig att göra. Så det är väldigt konstigt att Per Molander är ensam har gjort det. Vad finns alla journalister? Det är en typisk journalistisk uppgift detta, att ställa samman. Vad sa man? Vad blev det? Det är en idealisk uppgift för grävande journalister. Där våra grävande journalister sysslar med andra saker just nu tydligen. Och i vår konstiga debattklimat så är alternativet till förtigandet att man löper amok, som de privata välfärdsaktörernas reaktion var på Ilmar Reepalus utredning om att begränsa vinster i välfärden. När utredningen var ett dråpslag, den kom att strypa de privata välfärdsföretagen, Reepalu vill att planekonomi införs, men DDR-känsla kommer att skapas. I Danmark har de privata skolor utan vinstmotiv, men är Danmark DDR? Jag tror inte det, det verkar inte som det. En upprörd ekonom vill att utredningsmannen skulle behandlas som en illaluktande skunk. Ja, mina damer och herrar, det kommer nog bli ännu värre överord det kommande året skulle jag tro. Att tonläget är på det här viset beror naturligtvis på den bekostade näringslivskampanjen. Att tonläget är så uppskruvat beror förstås på opinionsmätningarna. De här som Per Molander visade diagram på. En majoritet av väljarna vill ha begränsningar och till och med moderat väljarna där det är 62% har begränsningar. 9% för direkt vinstförbud. Per kallar det som hänt för en statskupp. Det är faktiskt intressant än så. Det är en slags samspel som har skett de sista 30 åren mellan välfärdslobbyisterna, politikerna och tjänstemännen. Jag läste idag faktiskt ett riksdagstryck från 1900, eller förlåt, en partistyrelseprotokoll eller partikongressprotokoll från partikongressen 1984. Det vill säga några år innan den här proppen skrevs och i Bildtregeringen att man införde friskolor. Och det intressanta var den debatten som var efter Ingvar Carlssons frihetstal på kongressen där han lanserade valfrihet som ett begrepp som Socialdemokraterna skulle ta till sig. Det var ju att han fick på nöten rad gubbe efter gubbe upp i talarstolen och sa vi vill inte ha det med valfrihet i boendet, vi vill inte ha valfrihet i vården. Anna Lind som då var SSU-ordförande, hon gick upp och sa att det här är ett typexempel på hur man liksom låter sig bedras av motståndarnas argument och så vidare. Vad vi kommer att få en starkare rätt på skolområdet och vi kommer att få en segregation.
Så man visste, ledande socialdemokrater, Maj-Britt kan ju bekräfta det, ledande socialdemokrater av alldeles slag, en hel uppsjö av dem, visste att detta skulle hända. Och ändå hände det. Så att här finns något intressant att beskriva och att ta itu med. Man kan säga då, vi har sett i de här exemplen som jag har nämnt, problemen med att sky debatten, att gå i flock och hålla för öronen, är att det lätt skapar en fördummad och intolerant miljö som bromsar det här nödvändiga nytänkandet som är liksom helt nödvändigt på det här området. Och även om bilden har missbrukats av andra, så skulle jag ändå vilja säga att det handlar om en snäv åsiktskorridor där vissa fakta och värderingar inte får framföras. Jag tycker det är hög tid att vi som tycker något annat i de här frågorna bryter näringslivets monopol så att vi får en riktig debatt. Ja. Ja, tack så hemskt mycket för de orden, Björn. Och vi kan ju alla som lyssnar på ekosändningarna i dagarna här och de senaste veckorna har ju förundrats kanske över detta med att man aldrig förstod att det var liksom polishundsimportör man skulle bli. Att åka till det forna DDR och köpa en hund eller jycke då för 5 eller 10 eller 20 000 kronor och sen sälja den för en kvarts miljon på grund av det oerhörda förädlingsarbete som skedde på färjan. Man behövde köpa så många hundar eller sälja så många hundar för att få ihop till en kontantinsats för en liten etta på Söder. Helt enkelt, det är liksom, det sprider sig det här korrupta och korruptiva tänkandet som grundas i någon tanke om att det offentliga inte längre klarar sina åtaganden. Och Dagens Samhälle hade för ett tag sedan, de gör ju en genomgång varje år av den offentliga marknaden. Det som kommuner och landsting men också stat köper av privata utförare. Och senast de gjorde som nu i våras, då sammanfattade de den marknaden till 1 000 miljarder. Och det är inte bara skolor och omsorg då, det är vägar och asfalt och polishundar och annat som man köper från marknaden. Men det är 1 000 miljarder. Och när vi då diskuterar så att säga, den här åsiktskorridoren, hur kan den vara så trång? Hur kan direktörerna vara så arga? Jag hörde för övrigt att vi är 3 anställda på Katalys. Och vi har varit 2 stycken i 4,5 år. Och nu hörde jag att de är 3 på Timbros välfärdsutredning, eller på välfärdsenhet, alltså för privatiseringar. Och jag hörde tidigare att de är nu 40 lobbyister avlönade av Svenskt Näringsliv för att stoppa Reepalus utredning. Alltså i princip så kan man säga att då har vi en folkopinion som då har vacklat mellan 90% och 70% som vill förbjuda, stoppa och begränsa de här vinsterna. Men att detta får inget genomslag i politiken därför att vi har alltså en enorm, alltså 15 katalys bara på Svenskt Näringsliv. Som då sitter och lobbar och äter luncher och middagar då, som har kommit upp här med de här företrädarna för riksdagspartierna. Och Sverigedemokraterna köptes ju över precis efter valresultatet. Därför att då vet ju de här direktörerna att nu har de en bastant majoritet. De borgerliga partierna, långt från sina väljare, de tillsammans med SD blir en enorm majoritet då i riksdagen för att fortsätta det här fåtalsväldet i välfärden. Och 1 000 miljarder i omsättning som vi köper från de privata utförarna av alla möjliga slag. Lägger man 8% avkastning som brukar sägas är ganska normalt i bolagsvärlden, den privata. Då är det 80 miljarder som strömmar mellan fingrarna från så att säga, det offentliga till det privata. Jag säger inte att allt det här ska tas tillbaka eller felaktigt, men det är en summa. Om man tänker sig 15% vinst som har varit vanligt i vissa friskolekoncerner, ja då är det 150 miljarder om man översätter siffran på hela beloppet. Alltså helt enkelt, det är enorma pengar. Och då är en bättre middag med ledande sverigedemokrater eller andra företrädare för partier och andra en ganska billig insats. En lobbyist som kanske kostar 1 miljon att dra runt på ett år är en mycket billig insats för att försvara en vinst på 100 miljarder årligen som bara dessutom växer. Jag ska snart komma in på frågan, men jag tänkte en reflektion som jag har, det är det här att under de sista 30 åren så har vi ju så att säga haft flera trender på den offentliga marknaden eller offentliga sektorn.
man har skurit ner den. Alltså 90-talet var ett enormt besparingspaket. Per, du var inblandad i så att säga, statens återtagande av kontrollen över finanserna. Men man har så att säga skurit ner i en del av kostnaderna. Och det jag tror också att för socialdemokratins del har väl det också drivit in så att säga lockelsen i privatiseringar, att man kunde faktiskt spara pengar. Man kunde på något sätt rädda välfärdsstaten genom att lägga ut den på anbud och privatisera den. Men man har också, den andra fronten har varit att man har velat ta över välfärden på privata händer, och det är det vi pratar om här idag. Men den tredje fronten, och jag tänkte börja med en fråga om det, det är någonstans att inte minst socialdemokraterna, men egentligen hela det politiska spektret, så har ju åsikten att den offentliga sektorn, att det offentliga, att det allmänna, det gemensamma, att vi någonstans ska göra någonting tillsammans. Den åsikten, den uppfattningen, den framförs inte längre egentligen. Alltså, det är en sak att en privat entreprenör eller företagare vill ta över en verksamhet. Det är en sak. Det kan man också stoppa om man vill. Eller argumentera emot och jobba emot. Och det är kanske en sak att vi under perioder behövde sanera finanserna när vi lånade var tredje skattekrona eller välfärdskrona på den internationella marknaden. Det kanske också behövde göras. Men på vägen så slutade de progressiva, inte minst socialdemokratin, att försvara den offentliga sektorn som en idé att vi kan göra någonting här. Till exempel skolan eller bostadsbyggande, vad man nu talar om. För detta är viktigt att vi gör tillsammans. Och som Hjalmar Mehr, en man som Björn Elmbrandt har skrivit om, han hade ett litet slagord när han var kommunalpolitiker. Och det var att det kan samhället göra bättre. Och det var ju en liksom, på något sätt reformistisk liksom, politik, alltså demokratins credo mot en dålig bostadspolitik på 50-talet. Detta kan samhället göra bättre. Vi kan bygga bostäder, vi kan bygga bort detta. Ta skolan, jag behöver inte hålla första majtalet idag. Men ni förstår principen att när hörde man, det är en sak att jag, nu kan man ändå, ett tillfrisknande finns i den politiska debatten genom arbete som arrangörerna av detta möte och de på scenen här och säkert många i publiken har bidragit med. Så till exempel Socialdemokratiska partiet är idag en motståndare till fritt vinstuttag. De har en utredning som kan genomföras om det fanns majoritet i riksdagen. Men man hör fortfarande ingen någonstans, jag har inte hört själva liksom andan av detta på 15 år, 20 år, kanske sen Hjalmar Mehrs dagar, att samhället skulle kunna ta sig an en uppgift och lösa det gemensamt bättre än på privata händer. Varför då? Jo, därför att vi gör det utan vinstsyfte, därför att det kanske är ämbetsmanna, vi kan göra det som en myndighet, vi kan göra det med enda målet att det ska bli så bra som möjligt. Kulturpolitik, bostadsbyggande, en skola för alla. Och detta då tänkte jag ska leda in på en frågeställning till. Ni har ju alla beskrivit så att säga den politiska potentialen i den här frågan och problemen som privatiserings, den fria privatiseringen har inneburit. Men vad ska vi göra, vi som sitter i den här salen och de andra 70% av svenska folket, vad ska vi praktiskt och konkret göra för att det som vi och en jättemajoritet tycker och har tyckt i flera år och alltid tyckt att det ska bli verklighet. Vad behöver vi göra? Behövs det ett nytt parti? Behövs det du pratade om statskupp tidigare, Per. Behöver vi kuppa tillbaks makten? Eller kan man aktivera de partier som finns? Eller behövs en folkomröstning? Jag skrev för länge sedan, och jag vet att gemensam välfärd håller på med det, tanken att kanske driva en folkomröstning i den här frågan. Helt enkelt en folkkampanj mot vinst i välfärden. Vad tänker ni? Jag börjar med Per. Tryck på knappen. Det är en ledande fråga. Är du för eller emot? Nej, jag Jag är för allt som är bra och emot det som är dåligt. Ja, men då är vi ändå överens. Ja, alltså det finns väl inget alternativ till opinionsbildning. Jag menar, alltså fakta tycker jag är ganska tydliga. Jag presenterar några av dem här och för den som gräver runt om i debatten så finns det mer. Det som inte kommer till stånd är ju att de politiker som driver detta då, företrädesvis på den borgerliga sidan och även Sverigedemokraterna efter sin omsvängning, att de inte konfronteras med detta. Och det, alltså det,
det låter lite konspiratoriskt, men det är svårt att frigöra sig från intrycket att massmedia är på det hela taget borgerligt dominerade, i alla fall tidningarna här, detta. De ställer inte de här frågorna av lojalitet mot den politiska majoritet som de skulle vilja se. Så att det är väl tyvärr så att det måste komma underifrån, nya fora. Jag menar, de här idéerna som du nämnde med folkkampanj eller något så här, ett helt nytt initiativ tror jag förtjänar övervägas allvarligt. För att fråga, när jag släpper ordet till Ann-Marie, och du får också gärna svara Per. Alltså, EMU-frågan kommer ju säkert några ihåg. Det är ju drygt ett decennium sedan. Då fanns ju ett glapp mellan eliten, inte minst på den borgerliga kanten, och svenska folket. Alltså, det fanns ju en stark borgerlig opinion bland väljare som var oroade över att gå med i euron. Och de hade ju rätt, precis som en majoritet av vänsterväljarna. Och då skapades ju julistan. Egentligen så är ju så här, tanken att jag och Björn Enbrand ska åka runt och agitera för Rotary-klubbar är ju så att säga lite svårt. Vi kommer ha svårt att... Ni kan gå in bakvägen. Nej, jag ska ta det här ikväll. Nej, utan Ann-Marie kan säkert ha framgång där. Kanske även du Per. Men alltså, skulle man kunna tänka sig... Alltså, egentligen är ett borgerligt parti som kanaliserar tanken att alla barn ska få gå i en bra skola och att aktiebolagsformen faktiskt innebär någonting, nämligen det som står i lagen, nämligen att den är olämplig i den allmänna skolan. Vill du starta en junilista för skolan, Ann-Marie? Ja, alltså, du har en poäng i detta faktiskt. Därför jag hade skrivit ner några synpunkter på din fråga här. Och en av dem var det att ska man vinna någon framgång i det här slaget, så tror jag att man måste fokusera mycket hårdare på de borgerliga väljarna. För det är de borgerliga väljarna som var arga på den skolan som fanns tidigare, och det är de borgerliga väljarna som uppfattar att friskolorna har gett deras barn ett alternativ som den offentliga skolan inte kan ge. Och utan man erbjuder de borgerliga väljarna en skola som de uppfattar bättre än den som finns idag, så kommer de ju aldrig köpa det här idén. Och när jag gick hit idag så tog jag mig för att titta lite grann på skollagen, och jag måste säga att starka samma lärare, alltså det måste ju vara ett rent helvete att vara lärare. Alltså den är fruktansvärt skriven. Ni som inte tittar på den gör det. Alltså unga, de kan gå ut andra, tredje klass, ska liksom ha synpunkter för att lägga upp hur deras utbildning ska se ut. Då kan jag tycka som gammal pedagog, alltså glöm det. Det måste ju vara jag som lärare som talar om att det här ska du kunna. Det ska inte leva själv bestämma vad man ska kunna. Alltså det är helt snurrigt. Jag kan rekommendera varmt en läsning. Och det här gör ju det här extremt svårt för utbildade lärare att göra någonting vettigt i skolan. Så punkt ett är alltså det att ska man få borgerliga väljare att överge dagens modell, så måste man erbjuda någonting bättre. Då måste man alltså gå på den skollag som finns idag och ändra på ett antal vitala punkter så att borgerliga väljare uppfattar att det här är faktiskt attraktivt. Den andra är det. När det gäller, och du var inne på det här med junilistan. Ja, skälet menar de som var aktiva, där jag fick ju inte vara aktiv. Jag var en enda moderaten som var emot euro, men de satt ju munkavlet på mig, så jag fick ju inte vara med, tycker jag, hemskt. Men de som var med i junilistan, de sa det att alltså, skälet, är det en förklaring till varför man var så framgångsrik? Det var just att man hade en partiorganisation som spände från höger till vänster. Och man vann alltså de borgerliga väljarna, var det man förklarade segern. Den andra grejen är att skapa opinion, ja. Jag tror också det är viktigt, och jag är väldigt nöjd över den här lilla broschyren som har delats ut. För jag har ju tidigare på så föga moderat sätt uppmanat till elakhet och stygghet och lite halvsnaskighet i den här frågan. Det vill säga att man måste göra det tydligt i de debatter som förs i tv vem det är som debatterar. Och hittills har man ju bara sett att de som debatterat för friskolor har ju varit personer som tjänat väldigt mycket pengar på detta. Och då ska lyssnare veta att om det nu är Henrik Borelius och Per Emilsson, att ja, det är klart att du sitter och försvarar detta, du har ju tjänat en halv miljard. Så du är inte särskilt trovärdig i det hela. Och det gör ju det att de får gärna uttrycka sina saker, men väljarna ska detta med i sin nacken, att liksom man pratar för sin egen förmögenhet, det är klart att det skulle jag också gjort, men jag tjänar en halv miljard, det är inte så konstigt.
Så jag tror liksom att det är lätt att skapa opinion om man kan liksom kombinera opinionen med lite snaskighet och lite skandal. Men man får liksom inte slå för mycket under det, man måste ju samtidigt vara seriös. Tack så mycket. Björn? Ja, det finns ju en allmän brutalisering av debattklimatet i Sverige på en rad olika områden, i den offentliga debatten och i på de så kallade sociala medierna, som man kallar för asociala medier och så vidare. Men jag vet inte om man ska liksom följa de här direktörerna, välfärdsdirektörernas brutalitet, följa dem, utan jag tror precis som Per har varit inne på att det är fakta som gäller. Det är, fakta måste ändå ha någon slags tyngd i den kommande debatten. Sen tycker jag, jag har läst en hel del utländska tankare kring det här med marknadiseringens konsekvenser och sånt. Och det finns en ganska stor enhällighet om att det är det här marknadstänkandet som på olika sätt har varit en av drivkrafterna bakom tillkomsten av det som kallas för populism eller högerextremism och sånt. Så jag tycker att ett viktigt argument för, och det finns ju demokrater även i de här borgerliga partierna och i de socialdemokratiska partierna, detta argument är trots allt väldigt viktigt. Vill vi ha det så här? Vill vi ha det så att förlorarna går till främlingsfientliga partier om förlorarna i de här systemen är på det sättet? Va? Sen är det ju så att det finns en väldig individualism, tycker jag, i debatten idag på många sätt. Och man märker ju den här diskussionen kring valfrihet i skolan. Jag har för närvarande inga barn i skolåldern, men ändå tycker jag att man ska försöka förhindra en fortsatt segregation och sånt. Men så som debatten är, så är det de enda som har något att säga till, de enda som har någon makt, det är föräldrarna till skolbarnen. Men jag är inte förälder, men jag tycker ändå, om jag vill så att försöka bryta sig loss i debatten från den här inneslutningen, att det är samhällsfrågor, det är ju gemensamma frågor det handlar om, som måste lösas på annat sätt. Det handlar inte om dig som förälder, du kan ha bra argument för eller emot, men det är inte du som ska bestämma, det är de många som ska bestämma, eftersom detta är gemensamma frågor. Per har viftat, men jag tänkte fylla på till Björn, du får en fråga mig. Så här, du har ju följt socialdemokratin i flera decennier och varit en av dem som har så att säga skrivit fram ett tänkande kring vad socialdemokratin bör göra. Tycker du att de har skött den här frågan bra? Det tycker jag inte, och det, men samtidigt måste man vara medveten om att det finns en speciell politisk kultur i det här landet som innebär att man brukar som fan med varandra när det är valrörelse, och sen så är man ganska överens när det inte är valrörelse. Det finns en slags samsyn som gör att Folkpartiet och sossarna har gjort upp om skattefrågan, och sossarna och moderaterna har gjort upp om migrationspolitik och så vidare. Jag kan dra hela listan på det här. Det är massor med den typen av lösningar som avgjorts i och några av de mest avgörande besluten för avpolitiseringen av Sverige har ju skett i samförstånd. Till exempel var de borgerliga partierna och Riksbanken var helt överens om att man skulle avreglera finansmarknaden eller kreditmarknaden. Och sossarna och de borgerliga var också överens om att avreglera det här med valutapolitiken. Och de här två besluten har spelat en avgörande roll för att tränga tillbaka svensk politik. Att inte politiken betyder lika mycket. Sen har vi ju naturligtvis nyliberalerna, public choice-skolan som liksom dömer ut politikerna. De bara ska luras och se till att ge förmåner till sina väljare och så vidare. Ingen sitter i helheten. Alltså en karikatyr av ändå hava politiken, ansvarskänslan som jag menar finns hos många politiker. Så jag tycker den ansvarskänslan som gör att man kommer överens över partigränserna är jättebra. Men problemet är ju yttrandefrihet, problemet är ju debatten. Jag tror den här besluten jag nämnt om avregleringarna av kreditmarknaden och valutamarknaderna, det fanns ingen diskussion om detta i socialdemokratiska partistyrelsen till exempel. Utan det togs av ett gäng teknokrater, eller vad ska jag kalla för. Men de var enhälliga? Ja. Per, en av teknokraterna? Ja, jag var inte med i Riksbanksbeslutet. Jag får nu
obehörigt avstånd ifrån från det. Det var Erik Åsbrink om någon ska hänga sig ut tillsammans med Bengt Dennis. Ytterligare en person som får... Ja, han spelade ju en ska jag säga, en hejdande roll. Han ställde ju frågor till Bengt Dennis under den där processen. Och Bengt Dennis utlovade att det inte skulle bli några problem, trots att man ju då hade en medarbetare på Riksbanken, Kari Lotsberg, som hade färska erfarenheter från Norge, som innebar att det skulle bli problem. Hon tecknade ner dem där och ingen brydde sig om detta, och sen blev det ännu mycket mer problem. Dessutom är det här ett som är bra exempel på vad jag nämnt förut, att man inte tar hänsyn till utländska erfarenheter. Det fanns ju i Amerika, Savings and Loans, de här sparbankerna, Savings and Loans, i Amerika. En stor sån här sparbank hade på våren där innan det här beslutet togs kollapsat, och det fanns skrivs mycket i de amerikanska tidningarna om att här var det 300 eller hittande små sparbanker som hängde på repet. Men man tog inte del av den här uppgiften när man gick in och tog de här besluten. Ja, jag hade två kommentarer till det som sagt tidigare. Dels detta med föräldrar och skola. Jag har i ESO-rapporten med ett litet exempel från Danmark, där nämligen kommunen Holstebro, som är ett väldigt instruktivt exempel. Det var så en normal dansk kommun som hade ett skolvalssystem på plats och som fick ett väldigt stort inflöde av unga personer från Mellanöstern i samband med krisen där. Och skolvalssystemet i kombination med detta inflöde ledde ganska snart till att vissa klasser hade 80% nyanlända barn och andra klasser hade inga alls. Det var det som förväntat. Och då sa kommunledningen, det här går ju inte, de här barnen kommer ju inte att lära sig danska. Och så satte de sig ner med föräldrarna och så kom man fram till en fördelningsnorm som innebar att ingen klass skulle ha mer än 20% nyanlända, för att alla skulle garanteras ha en chans att lära sig danska. Och ingen klass skulle ha mindre än 5%, alla skulle ha med att dela på det här gemensamma uppdraget som man hade fått. Och detta fick man med sig föräldrarna på, därför att man diskuterade ett politiskt problem i en politisk miljö. Och det, alltså, sensmoralen av det här är ju att när vi riggar beslutssituationen som ett skolvalssystem där var och en fattar beslut separat hemma vid köksbordet, då blir medborgarna dummare än de blir om vi för ett gemensamt samtal och kommer fram till en gemensam lösning. Det är förutsägbart att alla föräldrar vill skydda sina barn från en dålig skola där 75% av eleverna pratar konstiga språk som de inte kommer att ha någon användning för. Och så att säga, det enda sättet att komma till rätta med detta, det är den här gemensamma lösningen i en politisk miljö. Och därför de här människorna som reflexmässigt, antingen om de är borgerliga politiker eller personer med ekonomiska intressen i välfärdsbranschen, som hela tiden håller upp valfrihetsargumentet, de måste avkrävas en fortsättning på det där. Vad är kostnaden för den valfrihet som det förordar? Men att säga att man är för valfrihet är ungefär lika intelligent som att säga att man är för högre lön eller vackert väder. Valfrihet kostar alltid någonting, och det är den kostnaden som ska vägas mot vad valfriheten faktiskt kan bidra med. Då måste ibland slutsatsen bli att vi måste begränsa valfriheten för att de sociala kostnaderna inte ska bli avskräckande höga. Den andra saken jag ville säga, och där får jag göra lite reklam för den här boken igen. Det här som hände i Sverige på 90-talet under Bildts regering och som sedan fortsatt, det var ingen tillfällighet. Alltså detta var förberett ifrån högern på internationell nivå sedan lång tid tillbaka. Alltså redan när Keynes lanserade sitt alternativ på 30-talet med en ganska aktiv roll för staten i det ekonomiska systemet, så började högern gå till motattack. Men sen kom ju kriget emellan, och under kriget så spelade ju staterna runt om i världen en väldigt stor roll för mobilisering av samhällets resurser och
och tjänade en hel del goodwill på det, så det fanns så att säga ingen efterfrågan på statskritiska åsikter under ett antal år efter kriget heller. Och det som den här högern gjorde då var att förbereda argumentationen och ett nyckelnätverk i det här arbetet var det som kallas för Mont Pelerin Society, som skapades i Schweiz 1947. Jag ägnar ett kapitel i den här boken åt att beskriva den här utvecklingen. Det var Friedrich von Hayek och det var Milton Friedman och det var ett antal andra. Så småningom så gick initiativet över till USA och vi fick den här aggressiva formen som Friedman då företrädde. Men det som säger, det var den långsiktiga bearbetningen av opinionen i OECD-länderna som så småningom bar frukt. Och det som gjorde det möjligt att lansera programmet, det var de oljepolitiska kriserna på 1970-talet. För då fick alla OECD-länder problem med en kombination av hög inflation och låg tillväxt och så vidare. Och det var då som man gick till attack, och så fick vi Margaret Thatcher i Storbritannien 1979, Ronald Reagan året efter i USA. Och så att säga, gick initiativet över till den monetaristiska sidan. Så där ser så att säga, förhistorien ut i korthet. Och det som hände då 1991-1994 i Sverige egentligen började redan när det socialdemokratiska maktinnehavet mitten på 80-talet, som Björn nämnde här, avregleringen av finansmarknaden och en skrivelse till riksdagen om valfrihet i offentlig sektor. Det var så att säga antydningar om att nu börjar det här tåget komma i rullning, och sen har det då varit väldigt svårt att stoppa. Men ingen ska tro att det här var spontant uppkomna idéer som föddes av sig själva, utan detta var förberett sedan lång tid. Jag vill bara till Anna-Maria sen, Björn. Jag får väl avisera lite avvikande uppfattning där, lite grann bara. Jag menar nog på att de avregleringar som kom, och de kommer med väldigt stor kraft, och väldigt många av dem var faktiskt ganska slafsiga och illa förberedda, och man återigen man missade detaljerna. Och hade man tittat lite noggrannare på dem så hade man nog i flera fall lyckats lite bättre vad man gjorde. Men jag skulle säga att det fanns också en annan förklaring till att det blev denna våg av avregleringar, och det var ju det att politikerna hade ju misslyckats en hel del. Glöm inte bort att vi hade ju då haft ett decennium under 70-talet med kraftig inflation och dåliga offentliga finanser, arbetslöshet som sen ökade och använde obalansen. Så att en del av orsakerna till att avregleringsvågen och marknaden slog igenom, det var för att man uppfattade att politiska etablissemanget inte hade lyckats leverera. Och då är vi tillbaka på det jag pratade tidigare om skolan. Så skälet till att borgerligheten framförallt är väldigt mycket försvarare av friskolan, det är att man upplever att offentliga har inte levererat. Och det är därför det är så viktigt att man måste se till så att man hittar bra offentliga lösningar. Inte bara att offentligheten tar över, utan att de lösningarna också är bra. Och som det ser ut idag så menar jag att skollagen är bedrövlig. Och det är ytterligare en kommentar här, det är ju det att vad ska man göra? Ja, alltså det är så att man har ju hamnat i en situation där man nog delvis har tappat kontroll över det hela, och det är extremt svårt att backa. Därför att skulle nu regeringen, oavsett vilken färg det är, bestämmas för att här ska vi då införa någon form av vinstrestriktioner, så kan man nog räkna ut att risken är betydande att företag kommer att stämma staten och kräva skadestånd därför att deras investeringar har minskat i värde. Och det kommer det att göra också. Det finns mycket enkla nyckeltal. Återigen, det finns inget så praktiskt som en bra teori. Att om du kan generera 100 miljoner om året i vinst, och då har du ett så här vinstvärdetal på 15, så kommer värdet av 15 gånger större än vinst, alltså 1,5 miljard. Sätter du in en vinstrestriktion som innebär att du bara kan lyfta 20 miljoner kronor om året, då kommer värdet på ditt företag hamna på 15 gånger 20, så 300 miljoner. Ägarna kommer då att hävda att det beslutet ni fattade nu i riksdagen har inneburit att jag har tappat 1,2 miljarder. Vad vänder ersätt mig för detta? Det är små pengar. Ja, det kan det vara. Visst kan det vara det. Räknar man samman allt detta kan man säga att det här kan då vara ett billigt sätt att komma ur det hela. Men politiskt kan det vara knepigt om du plötsligt ska betala miljarder till människor som redan tidigare uppfattat har varit ganska gynnade. Men man ska tänka de termerna, så man ska göra det här lite listigt också.
Så man kanske ska börja med att säga att från och med nu är det stopp för nya vinstföretag. Ni som finns där, ni får vara kvar. Men inga nya. Ingen ny verksamhet får övergå till den här formen. Och då har man ju lättare att klara en diskussion. Så får man då försöka svälta ut det etablissemanget som finns. Ja. Jag vill bara komplettera det som Per sa med Holster då, att det förekommer även i Sverige att man tar ett antal steg mot någon slags fördelning av platserna i skolorna på ett jämnare sätt än tidigare. I Nyköping har man gjort försök med detta som har fungerat ganska bra. I Skåne så är det i Malmö så när man la ner en sån här nedkörd invandrarskola så fördelade man de här barnen på ett antal skolor med vanliga svenska elever. Och det visade sig att det gick jättebra och de här skoleleverna från invandrarskolan som hade varit usla resultat och blev plötsligt jättebra resultat. Just som en följd av symbiosen med de här andra. Sen när det gäller det som händer, alltså fördelningen, det är ju så att jag tror att en viktig orsak till den här väldiga avregleringsvågen som kom i Sverige på 70-talet, den förbereddes av den socialdemokratiska regeringen som strax innan regeringsskiftet när Bildt-regeringen tog över så gjorde man, hade man tagit ifrån kommunerna ett antal intäkter genom stor skattepengar som man haft tidigare. Och för att klara detta, den ansträngda ekonomiska situationen, så kom dessutom ett lagförslag som gav kommunerna större möjlighet att laborera med nya lösningar och sånt. Som liksom var så bäddat för detta. Så att när den stora svängen, när Bildt-regeringen började, det var egentligen förberett på ett väldigt bra sätt tidigare. Får jag bara säga om det här Måns Pellerin-sällskapet som Per nämner, så har de ett möte som börjar i Stockholm imorgon. Och på dagordningen står, hur ska vi på något sätt rehabilitera nyliberalismen efter de problem och bakslag vi har haft, om det finns en möjlighet att göra detta. Men som sagt, på dagordningen står inte det som jag nämnde, nämligen att förmodligen har den här marknadsliberala vågen skapat en del av den här populisterna eller de högerextremisterna som man pratar om. Så att jag skriver om detta i en ledare i dagens ledning i morgon bitti. Vet ni vem som har sponsrat det här evenemanget med Måns Pellerin-sällskapet i Stockholm? Det är Nordeas styrelseordförande. Så jag skriver då att vi har fått ytterligare ett argument för att vi ska bruka pengar. Hur är Nordea? Jag har gjort det och jag tycker ni ska göra det. Panelen har varit ordrik och mycket bra på att vara ordrik och skicklig på att tala och lägga fram sina inlägg här. Men jag tänkte släppa fram några få frågor, för jag tänker att vi ska hålla mötestiden och sluta klockan 20. Okej, Bengt Annebäck heter jag från Norrtälje. Jag har en fråga till Ann-Marie Pålsson om hur är det med landstingsägda aktiebolag, till exempel våra sjukhus, Norrtälje sjukhus, Danderyds sjukhus. De är inte i närheten av några vinster. För de handlar ju bara om hur ska vi hantera vårt underskott? Jag lärde mig på, när jag gick valkurs ESSU. Är det vårt möte? Släpp aldrig micken. Är det Moderaternas möte? Släpp aldrig micken. Släpp aldrig micken. Mannen är gult. Lysande, en lysande fråga kommer här. Självlysande. Och gärna. Det är så mycket personal eller publik i rummet. Hej, jag heter Göran Drogge och jag jobbar på en friskola som ägs av en koncern som heter Academedia. Jag är också med i en nybildad förening som heter Elevintresse för vinstintresse, som har medlemmar på ganska många skolor, bland både grundskolor, gymnasieskolor och högskolor. Ja. Både privata. Och en fråga. Ja, frågan är det här med att det var en statskupp som genomfördes då i Sverige med ganska fredliga medel. I Chile var det en statskupp 1973 som genomfördes med ganska våldsamma medel. Det är en lång fråga. Precis. Frågan är då, varför är det så att Sverige är idag det enda landet i hela världen
som tillåter att skattefinansierade skolor kan ägas och drivas av vinstdrivande aktiebolag och riskkapitalbolag. Tack. Vad ska vi göra åt det? Och... det är en lång fråga. Björn, vad ska vi göra? Svara på frågorna. Ja. Annicken. Det här med exempel med Chile är ju mycket märkligt. Och, men att det blev Chile, det var att Chile blev ju en slags experimentverkstad för Chicago-ekonomerna. De hade en hel drös 400-500 ekonomer som hade utbildats i Chicago med Milton Friedman, och de gav sig 17 på att de 2 år efter den här kuppen så skulle de genomföra chockdoktrin. Den chockdoktrinen har ju tillämpats runt omkring ett antal andra länder, Ryssland, och du kan nämna ytterligare sådana här länder som har, där man har menat att om du kraftfullt går in och gör en massa saker så kommer det plötsligt paradiset och dyka upp. Jag har inte gjort de här exemplen. Det tog lång tid för Chile att komma ur den här, de problemen som vållats av de här Chicago-ekonomerna. Så jag har inget bra svar på frågan, eftersom Chicago, de fanns ju inflytande av ekonomer även i Sverige, men på något sätt förde de med sig smittan till Sverige på något vis, jag vet inte. Jag kan inte svara på den frågan. Ann-Marie? Ja, alltså när det gäller Chile, jag vet att när jag satt i riksdagen så tog jag upp frågan med mina kollegor, moderata i slämmötena, om varför vi var det enda landet i världen som tillät den där konstruktionen. Och jag får säga att mina kollegor, de var väldigt obenägna att kommentera detta. Det var liksom en form av en obehaglig sanning som man helst inte ville ta till sig. Och så att mitt svar är nog det att man förtränger. När det gäller frågor om landstingsdrivna sjukhus, jag kan säga, jag är ju inte läkare, men de läkare jag pratat med så säger ju alla samma sak. De där landstingsdrivna sjukhusen går alla med förlust. Och jag får olika förklaringar till detta beroende på vem jag pratar med. Så jag ska inte ge mig in i att försöka komma med en egen förklaring, för det kommer ändå inte bli bra. Jag passar på frågan. Jag har 2 saker då. När det gäller skolan så har vi ju den lite besynliga debattsituationen i landet att det faktiskt verkar finnas en majoritet för att förstatliga skolan. Det säger Jan Björklund, det säger Lärarnas Riksförbund och det säger en del, jag tror att till och med Sverigedemokraterna har uttalat sig i den riktningen. Och jag tror att de menar lite olika saker när de säger förstatliga skolorna. Jag tror inte Jan Björklund vill avveckla de privata skolorna. Men man kan ju spela dum här och låtsas som om de menar vad de säger. Så att tänka ut ett koncept, ja det är det som jag föreslår i ESO-rapporten. Återta det statliga initiativet, gör skolan statlig igen med ett statligt arbetsgivaransvar, statligt huvudmannaskap. Och om man nu vill ha privata initiativ inom den här ramen, upphandla de skoltjänsterna med offentlig upphandling. Vi har ett system för detta, vi har en lagstiftning, det är det som man ska göra när man vill vara en ansvarsfull huvudman för en verksamhet. Så det är mitt recept, försök att skapa en opinion kring detta med ett starkt statligt ansvar. Skolkommissionen gick ju lite grann i den riktningen, men det var ju så oerhört försiktigt och lite taffligt så att det kommer inte att leda till särskilt mycket. Sen har jag då en radikalt annorlunda åsikt än Ann-Marie när det gäller ersättning till de här producenterna som eventuellt lider ekonomisk skada. Jag har sysselsatt mig med den där frågan för 30 år sedan när jag skrev en ny jordbrukspolitik för det här landet. Och då uppkom ju samma fråga, om vi nu gör det olönsammare att bedriva jordbruk, måste vi ersätta de här lantbrukarna som får sänkta inkomster? Och det är bara att konstatera att vi har ingen generell sådan regel som kräver ersättning. Mitt exempel då som var aktuellt och nytt, det var den nya sträckningen av E18 mellan Stockholm och Enköping. Det var tidigare en väldigt krokig, smal väg där det låg en bensinstation med ett vidhängande motell lite bortanför Kungsängen där. Och så drog man en ny väg som snart blev fyrfilig motorväg.
Och den gjorde, den nya sträckningen gjorde ju naturligtvis den här bensinstationen och hotellet totalt värdelösa. Det fanns inte en bil som passerade de där längre. Inte kunde den företagaren göra anspråk på staten att få ersättning för att hans intäkter försvann. Det är så att säga en politisk risk som vi tvingas leva med. Och eftersom man motiverar höga vinster med att man tar så mycket risker, så börjar det även inbegripa Så mitt motförslag är, gör som skolledningen i Täby, om ni ska köpa tillbaka en skola, börja med att lägga budet på ungefär värdet på möblemanget. Så får vi se vad det ska komma. Tack. Ann-Marie vill replikera här. Jo, jag var tvungen att säga, alltså, det är inte så att jag tycker man ska göra på det här sättet, jag bara säger att risken är överhängande. Och nu är vi på detaljerna igen. Det finns något som heter regulatory taking. Och det är alltså en form av expropriation som uppstår när man ändrar i reglerna. Och då säger juristerna att regulatory taking är expropriation. Expropriation ska ersättas enligt Europakonventionen för skydd av mänskliga rättigheter. Och jag tror det är den paragrafen som företaget kommer att luta sig mot, om de får rätt eller ej, på ingen aning. Tack för det, Anna. Och bara för att ni som vill studera vidare här, precis det Anna tog upp, det är ju riskerna med det så kallade TTIP-avtalet och CETA-avtalet som just nu håller på att tas av mellan Sverige och Kanada, eller Europa och Kanada, och TTIP då med Europa, EU och USA. Och det innebär ju då att vi helt enkelt inlemmas i en amerikansk rättskultur där man helt enkelt gör så att förbättringar av miljöpolitik, högre krav på utsläppsrätter, reglering av vinst i välfärden. Tjeckien hade en socialdemokratisk regering som ville införa allmän hälsovård i landet, och då stämdes de plötsligt av privata försäkringsbolag som hade investerat då i privat sådan vinst. Så där finns ju en nivå ovanpå debatten om, så att säga, mellan sossar och moderater och riksdagsmajoriteten i Sverige, att vi faktiskt sitter i en situation med de här handelsavtalen där alltså, ja, vanlig mittenpolitik som där som Tories i England och franska gaullister brukar köra, att staten ska sköta det staten ska göra och så kan privata företag göra det de gör bättre. Vanlig klassisk högerpolitik. Det kan helt enkelt bli olagligt. Framförallt för ett land som Sverige som har privatiserat och lagt ut så oerhört mycket. Och det där finns ingen debatt om överhuvudtaget, apropå saker vi inte debatterar. Det här har varit ett väldigt trevligt möte. Publiken stor, ni har varit väldigt duktiga, framförallt ni som har stått upp och försökt lägga er ner och hantera liksom, det här. Det här. Så här är det när det är viktiga politiska frågor. Vi har haft en eminent panel, Björn Enbrandt, Ann-Marie Pålsson och Per Molander. Men ni fick...